Jaha, välkommen tillbaks. Från ingenstans börjar väldigt mycket hända. Och jag är helt plötsligt i ett krig här som jag trodde vi skulle vinna. Fast min son valde att gå en annan väg. Ah, ja. Vi är fortfarande dubbelt så många som han. Vår son gör lite taktiska misstag, men ja. Vi håller på att vi blev ett tribe igen, vilket var otur. Han attackerar min son där uppe. Idiotson, helvete! Här har vi fått en manichén också. Han kunde tagit lite mer utrymme. Han kunde tagit lite mer mark när han väl var igång, hörni. Ah, ja, men det försvagade honom i alla fall. Det är allt jag bryr mig om. Och här nere händer jättespännande saker. Det här området har blivit manichén och även det här. Men nu byter de här till zoroastrer. Vilket gör att mitt Holy War inte är möjligt längre. Men en allians. Någon att gifta folk till. Det är spännande. Det här området är zoroastriskt från början. Vilket gör att han kommer inte behöva vara orolig över revolter där i alla fall. Vi kommer stärka honom rätt mycket. Jag är ju lite orolig över revolter själv, för jag har ju manichén här. Så jag kan också få en sån hemsk revolt som de har fått som bara kraschar mig totalt. Det kan hända, det är därför jag håller på och jobbar så mycket på att göra folk till zoroastrier. Här är det zoroastriskt just nu. Så vad gör våran präst? Ingenting. Har vi en bättre? Nej. Då tycker jag att du ska försöka att omvända vår huvudstad till rätt religion. Så vi behöver gå upp och rädda vår son. Samtidigt så kommer han med 1000 trupper. Fast 1000 av dem är Aktobus som inte är i krig mot mig, så att det ska inte spela någon roll. Min son åker på pisk. Idiot fan! Jäkla idiot. Sen såg han mig komma här. Jag har ju mejlat. Jag har ju brev. Skickat brev. Brevpost och allt. Han verkar direkt ha förklarat ett krig. En Conquest of Tura. Nej, han försvarar sig mot Sarkel och hela världen. Ja, det var ju otur. Då blir det där ytterligare makt till Sarkel. Min granddaughter är vuxen. Skiftas bort. Gärna matrilineärt så att våra släkt växer ytterligare. Det var väldigt vad sunni vi har fått hos oss. Ravandi har kommit till oss tydligen. De har ju samma kultur trots allt. Det var väldigt vad sunni det var. Vi tar och förlovar bort henne med honom. Han är snart vuxen. Vi behöver vinna det här kriget för prestige och annat, och vi kommer nog vinna det här kriget för prestige och annat. Ja, det var han i Ili som vi gifte bort till. Okej. How fares your war? 94%. Nej, det är King Hosha. Det är mitt krig. Hans krig har slutat. Manushir has come to my court. Och han är bra. Han är bra. Han är en duktig marshal. Fast vi har en bättre. Men han är också en bättre präst. Går upp till 0,66% chans att göra det där till zoroastriskt. Nu vet vi måste vinna slag här. Jag har blivit wounded. Men vi vinner slaget. Vi fångade en chief, vilket är väldigt bra. För att vi kan ransom him. Han skulle inte ha råd att betala 70 kronor för sig själv. Så då får han sitta och ruttna.
Tror du inte oktober med det kriget, då hade jag kunnat få lite svettigt. Annars just nu känns det lugnt faktiskt. Ta tillbaka det här området, det kommer gå fort. Jag är på väg mot 100% här också, vilket är väldigt bra. Min son hamnar i trubbel igen, idioten. Okej, vi har lyckats bygga ett reinforced till fort, så att det enda vi behöver nu är en uppgradering till. Så vi behöver lite guld. Prestige går bra, vi är snart på plus. Vilket förhoppningsvis har hjälpt lite i omtycke hos vår folk, men det där är för att vi försvarar oss mot foreigners och infidels. Så vi har tagit tillbaks marken där, vi har 99% mot honom. Jag vet inte vad som händer när vi tar över de här områdena som har borgar, men vi får se. Han går till Aral, så då gör vi också det. Då slutar han med det och då går vi till Turkestan. A party of soldiers flying the banners of Chief Torgi. Ditt idiotfan. He's recently set up camp in the middle of a field belonging to a farmer in Kak. According to the farmer, the campfire spread out of control and his entire crop was reduced to ashes. He has brought the matter before you court and demand compensation. Chief Torgi kan få... Chief Torgi is to compensate. Då förlorar han 50 och börjar ogilla mig igen. Eller så kan vi få peasants, vilket jag inte vill, och mindre tax, så han kommer gilla mig. Eller så betalar jag, då kommer han gilla mig. Han ska betala själv, för han är dum i huvudet. Nu är det ett krig igen. Går High Chief av Turkestan. Jag är Chief av Turkestan. Jag tror inte, vem är du? Aha, du är han. Varför inte? Du har ingen chans. Om du inte bjuder in oktober förstås. Which you probably will. Vad slåss du för då? Do your war for Kangli. Det är där området, okej. Okay. Ska du aldrig bli lugn och ro, va? Jag har 100% här nere. Så det största problemet är att jag, det här är en borg som jag inte kan hålla för att jag är vad jag är. Tror jag. Ja, holder is a wrong holding type. Jag måste alltså konvertera mig själv innan jag kan hålla den ordentligt. Så det är synd. Men det är bra när jag inte tribe längre, så kommer jag i alla fall kunna göra det till min huvudstad. Coolt. Då är det där han bor nu. Vad hände här nu då? Blev detta så rastriskt? Ja, det blev det. Hi friend! You have the same religion as me. I never thought that was possible. Vi måste ju ha en allians med honom. Här bor han. Sultanen. Ja, det var oväntat, hör du. Ska vi ha en allians med honom eller ska vi kriga mot honom? Du, kolla här. He's with me now. Perfect. Frågan är vad det innebär, bara blev han också tribe men nu, eller är han feudal liksom? Alltså det blir väldigt konstigt. Kan han
hålla borgar, eller är det också wrong holding type nu liksom? I don't know. Där kallar han in Oktober också. Men Oktober är lite upptagen. Vår son har blivit vuxen. Och ska gifta sig. Ska jag gifta sig med någon granddaughter of mine, kanske? Typ den äldsta jag har. Som är 7 år. Gör det. Det är ett heligt bröllop. Jag får lite prestige. Jag är nästan noll på prestige nu. Nice. Okej. Så det var oväntat. De gick med mig. Jag överlevde min skada. Det är ju alltid kul att höra. Jag har 78% mot honom nu. Han skulle inte gå med på fred. Frågan är, ska jag göra någonting mot honom innan? Ja, det ska jag, för Oktober har ju en hel del trupper. Så vi ska göra någonting mot honom först. Han kommer fly till Usturd 15 januari, 12 januari. Jag kommer kappa honom. Lätt att jag ska kriga för det där. Men vad är det här nu då? Who in seven hells are you? And what is your 3000... What? Really? Holy War of Dihistan. Han vill ta de här två av oss. Och han använder inhyrda trupper för det. Ha! Ja. Jag har inte hunnit lära mig att älska det landet än, så det är väl inte hela världen kanske. Det här är viktigare. Han kallar in alla andra människor i världen. De har också ett manichean uprising dock. Så förhoppningsvis bara springer och dödar alla. Annars är det lite körd. Men det är inte hela världen om jag skulle förlora de här två. Jag gråter inte för det. Jag skulle dock tappa prestige, vilket är tråkigt. Convert to attackers religion. No. No thank you. The Balkashi subjugation of Kumania has ended as Savurkan and Kimak joined the Kimak conquest of Turkestan as attacker. Förstår inte. I don't understand, see?
inte rådde hurintrupper emot honom. Däremot ser det ut som att de där trupperna, Uprising, är på väg bort till honom, vilket skulle vara jätteroligt att beskåda. Kan jag vinna så här många krig så kommer jag... Men problemet är att jag får plus i prestige, men jag kommer dö snart och låta min son över, han är fortfarande på minus. Och fortfarande inga barn, eller? Nej, han är förlovad med en jävla 11-åring. Tröttsamt värre. Nej, han stannade där. Vi släpper honom för 10. I could not care less. No. What 3000 trupper are you? Hur många har han egentligen? Herregud. Går han vidare att attackera mig i Jakbuid blir det tråkigt. Jakbuid. Nej. Jo. När kommer han fram? 4 augusti. Jag flyr. Run for your life! Han har redan tagit mitt område. Det kan bli ett kort krig där. Här kommer Oktobers 900 trupper. Jag vill inte att han ska komma hit. Okej, han har stannat nu. Bra. I don't want you to come here. Jag dog. Och den här killen ärvde nästan allt. Så det här är jag nu. Jag har inga barn. Min arvinge är min bror. Min brors arvinge är jag. Very well. How about I kill you now? Jag har 5 av 7 områden, så det verkar som att jag fortfarande har områden. Undrar hur mycket som... Okej, okay, så min bror ärvde det här. Jag har alltså kvar det här. Och de här. De här två. Han ärvde även de som håller på att ta sig över. Största problemet jag kan uppstå nu är att han förklarar krig mot mig. Ja, massa folk utan educators också. Låt oss bara låta det vara lite random. Vi kan höja den här. Let's do that. Okej, vi oroar oss över han när det här kriget är över. Just det. Nej, jag vill inte ha han för 10. vi kan vara någonting. Jag har 14. Jag ska se. Ska vi ta war kanske? Kan man duellera folk? Så som 5 år. Jag vill fortfarande... Oj. 10 för min syster. Det är mer intressant. Det är taget.
Så tillsammans så får de ganska mycket trupper. Nästan lika mycket som jag har. That's a problem. Vi böjer oss på den här killen. Vi kommer förlora ett Holy War här nere ganska rejält. Sånt livet. Mycket bättre Spymaster. Vi kanske behöver kolla igenom här. Vi har en präst som har 2 nämligen. Här har vi en som är 12. Du ska inte leda trupper. Du ska profeta dig där. Och du ska studera teknologi. Nej. Du ska skima hos min bror. Tredje på man har en plott. Du ska träna trupper. Bra. It is settled. Eller nya ambitioner har jag inte valt. Få pengar eller become exalted among men. Få 1000 i prestige och minus just nu. Varför inte? It's too many wars on the dance floor. Va? Jag har svårt att hålla koll på alltihop. Först att de kommer ganska många där borta nu. Om inte jag kommer ikapp honom. januari. Nej, vad stod det? 12 januari. 16 februari. Ja, det gör jag ju förstås inte. Och går jag dit och attackerar så kommer han attackera mig sen. Med trupperna som är där. Eller så gör alla människor i hela världen det. Okej, fuck that. Ja, men jag kan bli av med det där. Det gör mig ingenting. Jag kan bli av med Turkestan. Det gör mig inte heller så jättemycket. Vad är det här? Okej, så han försvann rätt snabbt. Och nu håller de här på. Vad är det för folk? De är också tänker. Något nytt jäkla folk som kommer här och ta över. Det är ett jäkla virvar av saker som händer här nu. Jag hänger inte med. Jag är lite orolig över oktober. De är starka alltså. Problemet med det här är att det där räknas som att han tar över det dessutom. Jag vill bara kriga mot Majmana och gå hem. That's all I want to do. Och så vill jag ha pengar och bygga den där. Så det blir feudal igen. Bytte steward. Build legends. Jag vill ha warriors. Just det, vi kan ju raida för pengar. Det glömde jag. Men for fuck's sake, det där är inte bra alls. Well, hello. How are you all doing? Welcome to the party. You are welcome here.
Jag tror att det står att det är han som ockuperar och dessutom. Frågan är om jag ska acceptera... Om jag ska acceptera fred i det här. Vad innebär det? Minus 100 prestige. Lysande! Nej, 50 prestige. Men jag kan inte ha de 6000 trupperna som springer omkring i mitt rike. Gar nicht. Whoopsie whoopsie, vad får ni blev nu då? I think I may turn around. Det är Oktober som har rätt många. Betrothed can marry. Jag ser, hon kan gifta sig matrinärt. Vad bra, det blir bra. ...1387, de är ganska många där nu. Hinner jag ikapp de där jävlarna? Nej, det gör jag inte. 1600. Stay. Det här kriget håller på fortfarande. Det är spännande. Lite tröttsamt. Tide kommer ju att ta över marken här nu. Vem är det här? Var det han som hade rätta, tror jag, som jag just krigade mot? Nej. Det var han som hade det. Sultanen är inte särskilt mäktig alltså. Behöver fred där, då försvinner 300 man från dem. Wow. Ja, det är klart att det är Kasaria som tar över ännu mer. Han kommer bli ett problem för mig snart. 6000 man. Uffa mig. Kan vi få en white piece? Kan du gå med på en white piece? Faktiskt, ta bort den där. Nej. I'm winning the war! Ja, det var väl att ta i, va? Först är att det är han, det står att det är han som håller det också, den här pojken. Vilket är lite problematiskt. Men han går till Oktober, det är jättebra, för då går de någon annanstans. De attackerar mig. Men lite fler än mig. Vinner de det slaget är ju rätt körd i det kriget i alla fall, men jag kommer vinna nästa ganska lätt. Nej, så det är det de är med i. Ay, caramba. Okej, okay, okej. Okay. Och för white piece, gå med på det då. Yes! Det är det bara någon där, va? Eller är det han som har Oktober med sig? Nej, det är det inte. Så den där kommer fortfarande komma. Jag ser ut att förlora. Japp. Yep. Of course I do.
Of course. Yes, of course. I alla fall plus dish. Men ganska långt från 500. Får du ha med mig eller? Japp. Kan jag lägga ner trupperna och vänta tills jag får nya? Ja, tappar inte så mycket på det. Om jag reser truppen nu skulle jag få 500, vilket inte är tillräckligt mycket. Har vi han på train troops? Ja. Deras levy börjar byggas upp. Jag behöver fullt. Jag behöver alla man. Alla jag kan få. Jag har inte råd att hyra in heller. Kan jag välkomna judarna? Ja. Let's do that. Låt oss låna 300 av dem. Så. That might have made some lite mer intressant här. Jag skulle kunna wasta de här pengarna direkt på att hyra in de här. De är 288 pers. Vad det är. De har blivit ganska dödade. Om det kostar 240. Okej, har de ett antal månader i alla fall. Men här får jag 1600 man för 162. Kostar mycket i månaden, men jag kommer kunna ha dem tillräckligt länge. Så upp med dem. Upp med dem. Upp med dem. Jag vågar inte gå dit för jag tror att han är på väg dit, den fulingen. Så samla er där. Det gäller att handla fort. Jag skulle gärna vilja ha kvar lite av dem. Det är inte så ofta man kan låna pengar av judarna, så man vill gärna låta det löna sig. Nu fick vi leva i reinforcement. Så det var någon dag för sent kanske. Så nu har vi två. Där kommer de, ja. Hinner jag undan. 23 december. 2 januari, ja. Nej, det är inte alls det förresten. Hur så då? Är någon som vill bli vår nya marshal? Den här killen. Han har 15 i det. Och han har 13, visst. Vi ska ha de bästa på rätt plats. Nu valde han att stanna, så vi går dit. Nej, nu går vi dit. Och sen ska vi se till att han fortsätter att träna trupper. Okej, det här är lurigt. Ja, det är en dotter. Hon klättrar på... Vad ska vi göra med henne? Teaching her a lesson, vi puttar ner henne. Då kan hon dö. Vi tar den. Hon blev brave. Det var ju bra. Jag vill bara ha upp de här inhyrda trupperna för att döda av hans. Sen funderar jag på om jag ska lägga ner dem igen och ta tillbaka mitt land. She gains kind. Ja, det är klart att de hann dit först och fick stryk. Men han valde att gå ett annat håll nu, så då kommer jag komma i kappan. Nej. Januari. Mars. Sämstörst! Ja, vi får jaga dem ett tag då. Vi har råd i något år till, i alla fall. Vilket går väldigt fort, förvisso. Vi måste in i kappan tills dess. Nej! Nej! Då gav vi han nya orders. Det kan ju avgöra ett krig för bövelen. Jag hinner ju inte. Jag vill fortfarande inte släppa han för 10. Ge dig.
skynda er nu snälla. Jag klickar ju bort, han har ju varit där. Nu är det maj. Flera månader går ju. Där kommer de nu. You elude me. Pengar rinner iväg. Jag kommer verkligen inte kappa honom. Hunt him down! Jag sprang på lite annat folk. Då lär jag komma ikapp i alla fall. Ja, en månad innan han hinner därifrån. Men vi blir banka. Educate child, så. Fyran, Orsurana. Vi råd med några månader till. Men vi måste lägga ner de här trupperna sen. Så är illa är det ställt. Varför kan jag inte attackera dem nu? Ja, de är redan på väg att fly, okej. Hoppa på dem och sen får det vara bra. Läser jag rätt? Februari, januari. För går det två ticks till här nu, då kan de vända mot mig. Hur många egna trupper uppe? 200 bara. Jag har inte råd att ha kvar dem. Har vi någon i finkan? Ja. 10, det är en månad. Was that all? Det var han jag frågade om, va? Ja. That is all. Jag verkar komma i kappan också, vad bra. 5 mars, februari. Februari kommer före mars, det vet jag det. Kom igen, ge mig 10 till nu. Ge mig 10 till. Tack. Hinner med den här attacken också. I am the wise. I know, I'm so wise. Så. ...735 så kan bli mycket mer egentligen om jag tar ner dem och upp dem igen, men låt oss bara göra detta nu. Sen har det varit gott att ge han ett krig direkt sen. Faktober, hur mycket har de nu tillräknat sig? 300. Ja, det här
Jag skulle göra så mycket bra och så kom så mycket som störde mig. Ska ta de där två ska jag. Innan Tide får för sig att kriga mot mig igen. 37% tar vi mot honom. Och det kommer gå upp ganska mycket när vi tar det här ifrån. Det är det han slåss mot. Jag vet inte riktigt varför vi börjar med den här då. Men ja, den ligger ju på vägen. Frågan är om jag ska kasta ut dem igen. Det ger mig 200 till. Men jag får massa minus i... senare i andra fall. Men för jag har så dålig inkomst. Det var ju reinforcement. Bra. Ja, är det lurigt. Hon har blivit vuxen och kan gifta sig med mig. Sounds good. Hon är min systerfru. Oh, just det, man kan få extra prestige av det här. Då får jag very nice. 435 prestige. Det är som fördelen med att inte gifta sig med lowborns, att då får man prestigebonus. Skulle ha varit muslim och kunnat ha fler fruar, det hade varit värt. Grejen är att om jag kastar ut judar igen. Jag vet att det inte är bra att göra. Men då får jag 200 guld. Then I can build this shit. Så kan jag snart bli feodal igen. Flytta min huvudstad till någonstans ännu vettigare. Då behöver jag ta land från hand först i och för sig. Men. Här nere har vi en holy site, den behöver vi ta för att få auktoritet. Maimana. Det är perfekt, det är han vi vill kriga mot. Han har 4000 trupper. Ja, grattis. Congrats. Så, när jag har tagit den här, för mycket av det som gör att han fortfarande lever i det här kriget är att han har 46% för att han håller det där. Så vi kommer gå upp och vinna kriget när vi tar detta ungefär. På någon nivå kan vi forska utan problem. Och det är här. Då tycker jag vi ska forska fram lite military organization. Lite heavy infantry, kavalleri och siege equipment. Så. Shipbuilding kan ta sig. Behöver inga skepp. Så vi har 29, vi kommer 87 nu, ja. Gå och ta den också. Nej, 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 nej. Dit ska du gå. Kanske kan han gå med på fred. Nej. Min nephew blir chased. Det var lite smådumt, men. Jag skulle vilja ta tillbaks allt land från min bror. Han tycker dock väldigt mycket om mig, så jag behöver inte vara rädd för honom. Men det är att han är förlovad i ytterligare ett antal år, så hade han dött så hade jag ärvt alltihop. Men sedan, jag är 40 år, inga barn, jag behöver han som arvinge, tror jag. Så länge jag kan hålla han och gilla mig så är det bra. Flora in guld och få military technology spread rate. Visst. Ta detta snabbt nu. Oj.
Avsnittet börjar bli 45 minuter. Jag ska avsluta detta kriget, för då är det fred. Och då kan vi börja om och göra bra saker, som till exempel ta in det där till oss igen. För han har ju lite problem just nu. Eller något annat liknande bra. Jag har en nephew som har blivit gammal nog. Han ska gifta sig smart. Det vill säga med någon som kan ta hand om en trädgård. Murlu! Gifta sig. Nu kommer jag inte ta tillbaka det området snabbt. Men om jag hinner ta detta först, vilket jag borde. Så jag har 95. Så jag attackerar han så han flyr. Japp. En till nephew. I år, var lite väl. Du kan förgifta dig med din syster. Då blir du väl glad. Vi kommer få mycket inbred till våran släkt i framtiden, tror jag. Går du med på fred idag då? Nej. Tråkmört. Nu gör han det. Så offer peace, yes. Så. Vad är det här? Oh, jag kan duellera folk. Vad roligt. Varför, han är min rival. Varför är han det? Min bror är rival. Jag kan duellera min bror. Nej. Varför kan inte duellera min bror? Ja, men det där är jag. Ja. Ja, jag tänkte fel. Det här är mina två rivaler. Jag vet inte varför dock. I have no idea why. Jag kan duellera dem. I... No. I don't need. No, thank you. Så. Bra. Nice. Så, ja. Tack för att ni tittade. Vi lyckas få fred. Vi tappade detta lite snabbt, men det kunde vi nästan räknat med. Vi hade ingen större användning av det ändå. Vi behöver dock vara lite rädda för han i framtiden. Vi har inte jätteimponerande arméer. Men vi är tribals just nu. Vilket vi för sig snart kan sluta vara. Men eftersom vi är det och har 500 prestige snart, så är vi ganska safe. Vi kan ta in 2500 man. Vi kan raida för pengar. Och den här gången kommer jag att fortsätta vara en tribe. Tills jag verkligen måste uppdatera. Antingen på grund av för att ärva. Eller för att... ja, jag vet att jag blir tvungen av någon anledning. Annars så tänker jag uppdatera alla holdings här. För pengar som jag raidar mig till. Och bränna de här många gånger. Ja, tack för att ni tittade. På återseende. Hej då.